Hjärtligt välkomna till Kunskapsbanken On Air. Och Kunskapsbanken är ett initiativ från Sparbanken Skåne som är ett tillfälle att träffas antingen fysiskt eller som idag digitalt. Och här får vi lyssna på ett ämne utifrån två olika perspektiv. Det kan ju vara lokalt eller globalt eller praktiskt, teoretiskt eller seriöst och banalt. Idag, när det är en liten tid av osäkerhet, oro, till viss del karantän, och det har ju tiltat både vardag och helg lite på ända. Och ibland så kanske man känner att stressnivåerna är lite högre än vad de brukar vara just av den anledningen. Så ska vi då prata om mat och dryck och kanske lite motion och koppla till njutning. Och vi har två fantastiska gäster med oss här idag. Vi har ju Charlotte Erlandsson Albertsson, professor i medicinsk och fysiologisk kemi vid Lunds universitet. Och så har vi Mischa Billing, sommelier och lektor i måltidskunskap vid Örebro universitet. Vad roligt att ni är här. Tack. Titta, hej! Hej, hej. Vi ska prata njutning. Det är ju jätteroligt att få göra det. Ja. Om man tittar utifrån ditt perspektiv, Charlotte, alltså utifrån ett fysiologiskt, kemiskt perspektiv, vad är njutning för någonting? Ja, njutning har ju tillkommit som ett tillstånd bara för att vi ska bli av med, det är ju liksom en överlevnadsstrategi för att vi ska kunna reglera kroppens behov. Är jag hungrig så känns det som lite obehagligt i magen, den knorrar och det skriker. Men när jag äter så får jag en väldig njutning. Därför att då försvinner dessa känslor och jag kan istället slappna av och stressen försvinner. Blodkärlen vidgas så man kommer i tillstånd där man kan njuta. Och det har man ju visat sen att liksom folk som kan njuta av sin tillvaro och är nöjda med tillvaron, de lever längre. Så det är liksom en strategi både för att klara av den akuta situationen men också för ett långt liv. Man har undersökt 50-åringar och de som kan njuta de lever 20 år och de som inte kan njuta 10 år. Alltså, så att jag menar det har en väldig effekt. Därför att njutningen gör att kroppen slappnar av. Och vi har ju system som liksom annars är väldigt på alerten med hjärtat som jobbar på och blodkärlen som liksom drar ihop sig. Och det måste vi hela tiden balansera så att vi inte går omkring i en kronisk stresssituation. Aha. Mischa? Du jobbar ju med att komponera njutning på tallrik och i glas. Vad definierar njutning för dig? Ja, nej, men det är ju exakt som Kristina säger här. Liksom, njutning är ju jätteviktigt och måltiden är ju någonting speciellt. Dels så ligger det ju någon njutning i att bjuda hem folk, att värdskapet är att ta hand om någon och också att få komma som gäst och bli sedd, att bli omhändertagen, att bli bjuden på någonting, det skapar ju också en välmående känsla. Men sen har man ju faktiskt också gjort det finns en artikel på det här som där man tar upp då vad är det för gastronomiska framgångsvariabla som man kallar det för, alltså hur får man en tallrik, en måltid att bli god, alltså då, vad behövs finnas med och då har man definierat det, man har ju frågat då, jag tror det var 16 eller 17 stycken då krögare som har stjärnor i Guide Michelin då, vad är det för någonting som gör att ni är framgångsrika och kan behålla stjärnan eller stjärnorna. Och då har de tittat på framförallt det som ligger på tallriken och då det som är viktigt är att man ska liksom få en känsla av att det här det luktar gott, det är en god doft alltså.
Och sen också då att man ser att det ser aptitligt ut och att man kan se vad det är för någonting som ligger på tallriken. Och sen är det jätteviktigt att det där stämmer överens med vad det är man sen stoppar i munnen. Att det som man ser också är det man äter, så att säga. Så att det inte blir en surprise där. Höga smaker är någonting givetvis som kommer igen. Umami, att det ska finnas med umami. Man pratar om texturer, temperaturer och man pratar att det också ska vara en balans i kompositionen. Liksom. Det är de. Så nu vet ni det till helgen. I all enkelhet. Det är det som ger framgång, så att säga. Och där kan man säga så. Ja. Men förlåt, vad är det man rent, så att säga, rent kemiskt här, vad är det man gör? Vad är det man lyckas liksom med när man komponerar på det här viset? Ja, alltså man lyckas aktivera belöningsmolekylerna i hjärnan, för det är ju de som måste till för att vi ska känna den här njutningen. Och då är det ju smaker som vi har lärt oss ända sedan vi var små. Barndomen har en väldig betydelse för vilka smaker jag tycker om. Söt tycker alla om, men sen de här andra, umami och alla de här andra smakerna, det är ju någonting som jag lär mig efterhand. Men de är alla, särskilt den stötta och umami-smaken, är behäftade med en belöningspotential, därför att det frigörs dopamin. Och då tycker jag om det och vill återkomma. Så att det är liksom inte bara något som jag gör en gång, utan att jag vill verkligen äta detta igen. Och vi har ju också, när vi har ätit så känner vi ju den här, under själva måltiden så kommer vi ihåg hur vi mådde. Och det är också en väldigt viktig information, för då kommer vi ihåg hur vi ska äta nästa gång. Och det är klart att har jag lärt mig äta bra från början så är det lättare att komma in i bra matvanor. Och om jag får nya smaker så säger man ju det, ja, men det är nya smaker, det får man kanske testa 11-12 gånger innan det man tycker om det. Men det är väldigt viktigt att vi är öppna för variation, för det är vår grej. Vi ska äta väldigt varierat, för då får vi alla de olika mikroämnen som vi behöver. Vi kan inte äta ensidigt. Det är ju beroendeproblematiken, för då vill man bara ha en och samma grej hela tiden. Men är vi inte beroende utan bara kan njuta, så är det liksom variationer som gäller. Och jag tänkte på dig, Misha, för att man brukar ju säga det att överraskning, det ger ju också lite dopaminfrisättning. Men du sa det att man ville ha det man väntade sig. Vad säger du om överraskningar vid en tallrik? Nej, det är nog mer så där att jag brukar säga att det finns två olika, att man har förväntningar på måltiden. Och jag brukar säga att det är två olika. Den ena är liksom där man verkligen vill ha trygghet, så att säga. Och det kanske är som jag brukar dra till, alltså så här, till exempel om du är nyopererad eller någonting sådär, att du känner så, och då vill du gå tillbaka till kanske din barndomssmaker, till det du tycker om, som tyckte var gott då och som du fick ett väldigt välbehag av och sådär, och då är du i din comfort zone, då vill du inte ha någon överraskning, du är inte ute efter att uppleva någon ny gastronom så här, utan du har så mycket annat som du behöver dela med, så att då är maten och måltiden är verkligen ett sätt att landa i trygghet. För du kanske har haft väldigt mycket otrygghet runt omkring dig. Men sen är det ju en annan sak om du då ska till exempel ha beställt bord på Franzén eller hos Daniel Berlin eller någonting så här. Och då, när du går dit, då vill du ju bli överraskad. Då vill du ju översköljas utav Daniel Berlins gastronomiska genialitet. Och bara, du öppnar upp dig och du kan äta otroligt mycket spännande saker. Och du vill bli överraskad och du vill få nya sätt. Och liksom, ja. Kanske att, ja, men som Daniel har ju verkligen tagit rotsellerin till en ny nivå inom gastronomin. Liksom. Okej. Okay. Mm.
Men för vi det är ju lite så här, ja, men lite osäkerhet. Framförallt är det ju också en hel del okunskap och vi känner kanske viss oro så här, och man är lite stressade. Vi har precis haft kanske ett firande här, studentfiranden som har passerat här förra veckan, examenshögtider som på något sätt har blivit lite mindre än vad man kanske hade tänkt sig, och kanske inte mindre njutningsfulla, men kanske med just färre människor. Och den sociala delen av njutningen, hur viktig är den? Mischa, vad säger du? Ja, men det är ju viktigt. Jag brukar säga att måltiden är ju vår tids lägereld. Både att vi samlas runt måltiden och att det är där vi också idag har många gemensamma variabler. Jag tänker på att ja, när jag växte upp så tittade alla på samma tv-program och alla lyssnade på samma musik och så där. Det var liksom, vi hade väldigt många så här gemensamma punkter. Vi har inte det idag, utan vi läser nyheter och vi lyssnar på musik och så vi streamar på otroligt många olika sätt. Men måltiden är ändå på något sätt det gemensamma, och att vi också har det när vi kan prata. Alltså, vi behöver inte äta tillsammans, men vi har ändå liksom gemensamma referenspunkter i våra samtal och så. Så måltiden fyller en väldigt viktig funktion idag. Och det är, men också det här idag kan, nu med karantän och isolering, social distans och hela den här biten. Så att äta själv är ju inte kanske lika roligt som att äta tillsammans med någon. Men jag brukar säga det att äta själv är ändå bättre än att äta med den där chefen som man verkligen inte alls gillar, för då smakar ingenting gott. Varför, om man analyserar detta, om du är på middag med chefen du inte gillar, vad är det som händer i kroppen? Ja, då när jag äter med chefen jag inte gillar så blir jag stressad. Och stressad på ett sätt så att jag inte kan egentligen varken njuta eller ta emot maten, för då knyter sig tarmen samman. För då är det här stresssystemet med adrenalin i spetsen som liksom drar ihop och säger att det här med maten det ska jag inte ägna mig åt, utan egentligen ska jag antingen slå ner chefen eller så ska jag sticka min väg. Så att det är väldigt olyckligt att behöva göra det. Och så att därför så tycker jag det är viktigt att vi tar den sociala gemenskapen positivt. Och det som är, tycker jag, lite intressant är att under social gemenskap så frigör vi andra belöningsmolekyler. Det är inte dopamin, för dopamin är ju lite sådär aktiverande. Utan det är istället oxytocin och serotonin som egentligen binder oss samman och är lite så här rest and digest, alltså att vi tar det lugnt och är tillsammans och kan sitta länge kring ett matbord. Det är ju det vi behöver göra, och så att det är liksom andra system. Och då kan man ju undra, varför har kroppen försett oss med en sån här social gemenskapsbelöningsmolekyl? Jo, men det är ju detta att det är ofta lite obekvämt att vara social i den meningen att då måste jag klä upp mig, jag måste kamma mig, jag måste se trevlig ut, jag måste vara trevlig, jag måste passa tid och allt det där. Men naturligtvis har den sociala gemenskapen en grupp överlevnad, gruppen ska överleva. Vi har ju the selfish gene, alltså den själviska genen, och den måste vi liksom hålla lite nere och så tänka på andra gemenskapets och alla gemenskapsmöjligheter, och där är ju att äta det absolut bästa. Då sitter man och tittar på varandra och njuter av samma mat. Ja. Det är ju väldigt roligt. Nej, Mischa, fortsätt du.
Jo, nej, men jag bara tänker på, jag har ju haft äran att få äta Nobelmiddagen några gånger då, inte tillsammans med gästerna men innan så att säga för att kunna kommentera den. Och där har man ju också, där tar man ju in det här sociala när man då lagar den här maten. Dels så ska det vara till väldigt många, den ska bäras ut och så, men sen ska den ju också, den får inte försvinna. För där är det ju det sociala sammanhanget, mötena mellan människorna och den här enorma feststämningen som man kan ta på när man är där och liksom, oh, det här är verkligen härligt. Så de kryddar upp maten, man ser till att det finns hetta, friskhet och en lite högre sälta. Än om man skulle servera kanske till en middag på 6 personer så höjer man upp de där sakerna för att den måste liksom ut och ta för sig och få sin plats i det här sociala sammanhanget. Men jag tänker, är det inte komplicerat då samtidigt om man nu ska göra ett sammanhang som Nobelmiddagen till exempel? Nu har jag inte varit där, men jag tänker att det är väldigt spridda matkulturer också som är samlade på ett och samma ställe. Alltså att kunna liksom hitta en gemenskap och en känsla där alla kan trivas och njuta av det samtidigt. Är inte det komplicerat, Mischa? Jo, det är det. Och man får ju ta bort vissa saker som man vet inte fungerar och så plockar man bort det. Och också har man tagit bort sådana saker som väldigt många är allergiska mot. Så de sakerna är redan strukna så att säga. Så man har ett mycket mindre spann att jobba med när det kommer till råvaror och vad man kan göra för någonting. Och sen så är det ju också då ett visst antal som får sin egen mat så att säga, som går utanför det också. Men man, på det stora hela så kan man ändå hålla sig. Och sen så är det ju tillagningsmetoder som man använder. Och där är det ju, alltså jag menar, att få någonting med stekyta. Alltså det går vi ju igång på, den här majaren heter det, som har den här lite knäckiga smaken och de här råämnena. Det ger ju oss en väldig komfort liksom. Och det kan man ju göra då, ja, men som Daniel Berlin, han gör det på sin rotselleri. Vi kan, nu vi grillar hela sommaren, då får vi också majar, kanelbullar, pepparkakor. Den här majaren, alltså den är vi ju så beroende utav alltså. Och jag kan ju säga det, att jag är ju, när jag har sån där craving som jag inte riktigt kan stå emot, jag kan inte ha en påse chips öppen hemma i flera dagar eller så, utan när jag har en påse chips så måste jag äta upp den. Och det är ju för, alltså det är ju för texturen det här. Alltså jag kan inte låta bli det. Mm. Och det kan jag längta efter också, speciellt om jag är lite ledsen och trött eller något. Ja, och det här, nu är det liksom, det här, nu kastar vi oss in i Charlottes expertis här. Det här är väldigt roligt. Jag har läst och läst din bok här, Charlotte, Äta för livet. Och i den här boken så skriver du just om det här som Mischa beskriver, om den här, om kött och hur man tillagar det, och alltså att dagens kött inte riktigt tillfredsställer oss på samma sätt som har gjorts tidigare. Vad var det du skrev om detta? Ja, alltså vi är ju väldigt försiktiga. Alltså de här majardreaktionerna har ju blivit som lite ifrågasatta. Och vi har ju, alltså kött är ju ganska så svårtillgängligt så det måste ju behandlas och stekas länge. Men det är inte så vi vill ha det. Vi vill ha blodiga biffar och vi vill ha snabbgrillat och sånt där. Och det är kanske inte är det bästa för kroppen, för det är väldigt svårt. Det ligger länge i tarmen och kan påverka olika saker som händer där. Så att det är lite grillkultur kontra långkok. Som jag tycker att man måste fundera över. Och folk kan bli väldigt besvikna. Och får vi inte grilla? Det är så vansinnigt roligt att grilla. Liksom, för jag, det är liksom associerat. Jag ska erkänna att jag har inte mindre än 4 olika typer av grillar hemma. Som kan då göra olika saker beroende på. En är det liksom just för långa grillningar. Som ska stå liksom under lång tid. Men den kombineras ju också med liksom snabba grilltider. Ja. Så jag väljer att inte riktigt lyssna på dig här nu, förlåt. Jag lyssnar mer på Mischa och Maillard-effekten där. Men grilla fisk också.
Ja, det har du. Man kan grilla fisk, visst kan man, och man kan grilla grönsaker. Och jag älskar bröd, för där är väldigt goda kanter, och det är ju naturligtvis majordreaktioner där. Att någonstans måste man ge efter för den goda smaken. Men, absolut. Men för annars så skriver du också i den här boken att hunger är den bästa kryddan. Förutom då majordreaktionen så skulle då hungern vara den bästa kryddan. Och det stämmer ju från vår ursprungstid här på jorden. Vad var det du menade med det? Jo, alltså när vi blev hungriga så skulle vi ju då åka och leta efter mat, och då skulle vi utnyttja den här fysiska aktiviteten som du beskrev. Och det, för att man ska kunna åka och springa så måste man ju känna sig belönad, och det blir en väldigt belöning av att ut och leta efter mat. Food seeking, som man då säger i engelskspråkig litteratur. Och det ägnar vi oss inte åt idag, utan vi har ju maten i kylskåpet, det är bara att öppna dörren. Så att det här att röra sig före maten, det är absolut den bästa kryddan. För då när vi sen äntligen kommer hem och kan laga den här goda maten, så är ju verkligen alla sinnena öppna för att känna den goda smaken. Så då kan ju nästan vad som helst bli gott, men i alla fall man har en väldig potential. Och sen kan man ju undra, kan det bli gott även om man är mätt? Ja, det är ju där chokladen kommer in. Den kan vara god som en efterrätt. Ja. Så att då får det vara liksom lite piffigt extra. Men man har betydligt generösare inställning när man har varit ute och liksom letat ett tag. Då är man belönad bara av det. Skulle man i teorin då alltså njuta ännu mer om man har bokat ett bord hos Daniel Berlin, och så springer man en mil precis innan, och så kommer man in och sätter sig. Skulle jag liksom få 20 rätter extravaganza då? Absolut. Ja. För då är du ju liksom verkligen öppen för denna gastronomiska situation, och du skulle säkert orka äta de där 20 rätterna, så allting skulle vara till det bästa egentligen. Och så skulle man få ett eget bord, för man luktar lite svett. Men jag förutsätter att man inte duschar emellan, men jag vet inte. Ja, ja. Du skriver ju i den här boken att man äter ungefär 130 000 måltider. Förutsatt att man lever ungefär 80 år så äter man 130 000 måltider under en livstid. Och Misha, jag tror att jag i alla fall, och säkert många med mig, har en uppfattning att du vet precis att njuta av varenda måltid. Alltså även om det är liksom korv med bröd. Skulle du kunna skriva mina 130 000 bästa måltider som nästa bok? Ja, men jag tror faktiskt det. Alltså, det är ju lite det där att vara gäst, att hitta, alltså att vara, jag tycker att man har som gäst, eller när man äter någonting och upplever någonting, så har man också ett ansvar att hitta det goda liksom. Och jag, även om jag är vid universitetet, så brukar jag säga att kritiskt tänkande för mig, det är liksom att hitta de där sakerna som jag känner, det där kan jag använda, det där är bra, det är någonting jag får kreativitet av, det ger mig energi, det är bra det där. Och samma gäller det ju när man då blir bjuden på mat eller så, att hitta de där sakerna som, det där var riktigt läckert, det där var bra, det där var kul, det där var spännande, det där utmanade mig, det där triggade mig, det där liksom, så att jag känner nog att jag, och jag, det där med träning, jag måste säga det att för mig är det ju viktigt. Jag håller inte på med någon sån här 16 weeks of hell eller någonting så överhuvudtaget, utan jag tränar vanligt liksom, men det är otroligt viktigt när jag ska vara professionell och prova någonting, för att jag kan också ha koncentrationen och jag hittar liksom connection mellan min kropp, smaklökar, doft
och min hjärna, alltså att formulera mig, att uttrycka mig, och de två har få bättre kontakt. Vi har ju inte någon motorväg mellan de här två systemen, utan där är det någon liten skogsstig som ändrar sig lite efterhand. Men att vara, att ha gjort ett litet gympapass och få igång och stretcha lite och sådär, så att visst är det så att man upplever det på ett bättre sätt med lite motion. Och jag vet inte om jag ska anta utmaningen. Det känns som jag har lite annat att göra just nu än att skriva 130 000 bästa matupplevelser eller smakupplevelser. Men kanske på ålderns höst, om jag blir över 80, så kommer det nog komma. Jag har rätt många coola middagar som jag har varit på. Det vill vi gärna läsa. För när man då tränar lite före måltiden, då stiger ju det här hungerhormonet som heter grelin, och det är liksom lite dopaminprissättningen, så att vi får ju liksom belöning utan att äta. Och sedan så fortsätter man då med maten. Men jag tycker man ska duscha innan. Okej, ett allmänt hygientips är alltså att duscha lite innan. Det får väl ändå vara okej. Men för att det här, förlåt, man har ju det här idag där vi har, som du säger, man har en konstant tillgång till mat, och det är liksom inte i det stora hela, ska man ju säga, i alla fall i vår del av världen där vi befinner oss. Och vi tillfredsställer ju lite grann för stunden med sött och salt, och alltså det finns en känsla för så här. Men alltså, att äta med måtta och så välja rätt då, det kräver ju kunskap, och den har ju båda ni två. Men kan man njuta med måtta? För jag tänker att liksom, njutning handlar ju också om att kunna, liksom, som man säger, unna sig själv, och man äter julbord eller vad det nu kan vara. Det känns ju avlägset just nu, men kan man njuta med måtta? Njuta med måtta, ja. Ja, jag tror att det enda sättet att njuta, det är när man kan njuta med måtta. För om du träffar en beroendeperson, jag brukar ta den liknelsen när man skickar runt en chokladask och folk ska få välja praliner. Den som kan njuta tar ju pralinen och smakar på den och kommenterar. Ja, men den här smakar nog lite kardemumma, eller vad är det, vad kan det vara? Den som är beroende är inte i munhålan utan i asken. Och ska ta nästa bit. Så att på något sätt så är det här njuta, det handlar ju om att nu har jag detta framför mig. Och nu måste jag passa på att optimera min njutning. Och det gör jag inte genom att vara på nästa rätt eller bara tänka på nu måste jag ta om. Utan då är jag i stunden där. Så att jag tycker att det hör ihop väldigt mycket med att njuta och att då ha måttligheten samtidigt. Nu har du kastat oss in i chokladen redan, och det känns bra. För apropå det här med måtta, för ni är ju också duktiga på i restaurangvärlden, Mischa, att liksom komponera så att man får en bra balans, så att säga, mellan rätterna, så att det finns liksom, där är ju inte mer att ta, utan man får ju en liten. Är det liksom också, är det måttan man går på, eller är det liksom just att men det här räcker bra för att komma igenom de här tre rätterna eller 20 rätterna som det nu kan vara? Ja, nej, men man använder ju det där. Jag tycker det är lite spännande det du säger där också med Tore Wretman, han tog ju aldrig om. Nej. Han tog en gång och sen tog han aldrig om. Jag visste inte det. Nej, vad bra. Men han var ju smal och snygg. Men man använder ju det där absolut när man kreerar en meny och tänker, och kanske just då man ska äta flera rätter och sådär, att man använder lite grann hur mår man när man kommer och vad är man sugen på då, kanske vad behöver man för någonting för att, kanske man behöver någonting som är friskt men också lite sött för att man kanske inte har ätit sen lunch, så att man också stabiliserar kroppen lite grann och sådär. Och mängden mat, alltså hur mycket ligger på tallriken, likadant också hur mycket får man i glasen. Och idag ser man ju många som arbetar med mixade menyer som inte bara innehåller vin med alkohol, utan att man parerar kanske med muster och annat som man blandar själv och sådär då, så att man har lite varannan eller så. Så att man tänker på hur ska man må i slutet, och
Så, och där, man kan säga klassiskt, det har man ju gått ifrån idag för ganska många år sedan kan jag säga. Men om man läser gamla böcker och så, så när man skulle då skapa måltider så, så sa man att man skulle liksom stegra hela tiden. Det skulle bli fylligare och mer och liksom mer smakrikt och så. Och det, äter man sådär, då storknar man. Alltså då vill man ju sitta i en barenstol så man bara kan fälla tillbaka den och somna direkt efter. Liksom. Man är ju helt i koma. Idag jobbar man på ett annat sätt med smaker. Man, liksom, man jobbar mer, ska jag säga, ett zigzag-system liksom, för också väcka kroppen, väcka smaklökarna, få en känsla av lätthet och såna här saker. Och då kan det vara att man serverar rätter i en sån här stor meny, så skulle man ta ut den där rätten och bara äta den så skulle den vara för salt eller för sur eller för bäsk. Men i sitt sammanhang bland många andra så fyller den en funktion, vad som har kommit innan och vad som kommer efter. Liksom. Och då får man också det här minnet av att man har haft en behaglig upplevelse och kommer ihåg hela den här kanske ganska långa och stora måltiden som ju är ett skådespel i många stycken på ett gott sätt, och rekommenderar den att ja, men gå dit. Daniel Berlin är bra, gå dit liksom. Han får väldigt mycket reklam idag. Ja, men han ska ju stänga här ju den 30 september så vi får väl liksom men det är många andra så här, så att det är ju någonting man jobbar med, just med hur man kan väcka sinnen och väcka smaker och sådär, och lite grann att få tillbaka suget. Alltså hur gör man det när man har ätit 14 rätter och ska ha 8 till? De kanske inte är så stora, men nej, just det. Ändå. Mm. Vi pratade om det precis i början och jag tycker vi kan komma tillbaka till det här nu innan vi börjar runda detta. Det är ju att ni pratade om umami, den här smaken. Men vad är umami egentligen, Charlotte? Ja, det är ju en blandning av aminosyror och nukleinsyror. Och de har ju liksom en särskild smak. Och man får kalla det smak för man har ju hittat en receptor som tar hand, alltså en mottagarmolekyl som tolkar denna smak. Och det är ju den som finns i monosodiumglutamat. Alltså det, glutaminsyra är ju en av huvudingredienserna i umami-smaken. Mm-hmm. Och den är ju, står ju för protein och finns mycket i japansk mat där den upptäcktes första gången. I fisk och i soja och i sjögräs och så. Det finns ju inte sån smak i kött, alltså vanlig gris och oxe. Men man kan smaksätta med umami så att man får upplevelsen av den smaken. För den är belönande. Det lät lite grann som när umami, första gången jag hörde om umami så lät det lite grann som lite hokus pokus. För att det var sånt konstigt, vi hade sött, salt, bäskt, alltså, och sen så kom umami. Ja, den är den senaste upptäckta och femte smaken. Alltså, så att, och den har inte blivit respekterad för man har kemin för alltihopa. Nu är den respekterad och nu kan man tala om den. Misha, i din värld när umamin kom in, var möttes det med skepsis eller som med öppna armar? Ja, mer kanske att, ja, men där är ju faktiskt en beskrivning på det som vi pratar om. Ofta som svamp innehåller mycket umami och också lagrade saker liksom och sådär. Och om man tittar på, umami är ju jätteviktig vid en måltid för det är ju det som skapar djupet. Alltså det är det som jag brukar säga liksom att det är den som håller de andra smakerna. Den lägger sig liksom som en korg och där i ligger det andra och så ger den en komplexitet, ett djup, alltså fler dimensioner till smakerna. Och, så att, ja, jag var ju med där när umami kom och det liksom, och man började prata om det och sådär och också. Så, men det var rätt skönt faktiskt att få en beskrivning på det och veta vad det var. Och det är ju också en smak som man
då, alltså, ser man till att den finns med i måltid, så får man ju den här tillfredsställelsen. Och den kan ju då vara, om man saknar det där, då kan man ju ha det där att man fortfarande inte är nöjd. Att man letar efter någonting fortfarande och ska småäta eller någonting, för att man fortfarande liksom inte har tillfredsställelsen i kroppen. Den är ju också, ja, det blev ju också sådär att man förstod att, för att den i vin då så tar den ju fram strävhet och bäska liksom, att man förstod lite att jaha, är det därför då med vissa produkter som det blev tydligare? Man hade ju inte dem tidigare, men nu har man ju det. Så att det blev bra att kunna kommunicera. Jag tänker vi ska avrunda det här samtalet, för det här var väldigt intressant och roligt. Jag skulle vilja fortsätta hur länge som helst. Om ni nu skulle få... jag har lärt mig en hel del om njutning under den här halvtimmen. Om vi nu skulle komponera den ultimata njutningsmiddagen. Charlotte, om du får börja, hur skulle den se ut? Om vi tänker mat och dryck och sällskap, det verkar finnas en kombination här som är viktig att tänka på. Ja, jag vill för det första se vad jag äter, så att det ska vara en tallrik som är vit. Och sen ska det ligga då, jag tycker ju mycket om fisk och skaldjur, och det ska ligga grönsaker och kanske potatis. Men det ska liksom vara väldigt synligt det jag äter. Och när det gäller grönsaker så ska de ju, menar jag, uppta halva tallriken, både kokta och okokta. Och vad jag är väldigt inne på nu, det är lök. Jag älskar lök, så det ska vara med. Och sedan, är det umami i lök? Finns det? Det vågar jag inte säga. Nej. Men där är något skarpt som jag gillar. Mm. Och sen vill jag då dricka något till. Och jag vill inte dricka iskallt, utan det ska vara rumsvarmt det jag dricker. Vi har gått in för mycket för iskalla drycker, då det dövar alla smaksinnen. Så att det ska vara lite tempo då. Och ibland dricker jag te till maten, jag tycker det är jättegott. Och då gärna grönt te? Och då gärna grönt te. Ja. Sen vill jag sluta med chokladbit, för att jag är alltid beroende av det här lilla söta på slutet. Det låter underbart. Och detta i sällskap med några... Med sällskap med antingen släkt eller goda vänner, men gärna några stycken. Ja, absolut. Mischa, har du en komponerad måltid här? Men jag tänkte hänga på Kristina. Förlåt, heter jag. Ja. Nej, men jag instämmer i det du säger och så här, men jag kan gilla när man tar en råvara och gör den riktigt bra, och sen kanske man har bara två eller tre komponenter till, som alltså nu vi har ju så fin sparris eller andiv eller vad heter det, spetskålen, nu är ju fantastiskt liksom, den skivad, smörstekt och så med lite salt på, och så ett glas ja, svalt vitt vin, absolut, alltså då är jag hemma. Men det är, ja. Ja, men där har vi två fina komponerade, en lite mer lökbetonad rätt och en då kanske andiv eller kanske sparris. Grönt te, vitt vin. Ja, det finns en massa olika sätt att njuta på. Stort tack för att ni ville vara med här under Kunskapsbanken idag. Jättekul att höra, och man får kan läsa lite mer i denna Äta för livet, det är roligt. Ja, stort tack för att ni ville vara här och titta på Kunskapsbanken on air. Och det här var sista Kunskapsbanken innan sommaren. Så nu tar vi ett litet uppehåll, och vi ska då passa på att njuta av den midsommar som kommer. Hitta en bra komponering av en meny, en tallrik som på något sätt får er att njuta. Ta en rejäl löprunda innan ni käkar. Glöm inte att duscha innan bara, och framförallt tvätta händerna. Ha det så bra, ha en fin sommar, så ses vi igen till hösten.